Hej, Ella här och välkommen till min YouTube-kanal och välkommen till ännu en ask- och problemlösningsvideo. Min bästis har pratat skit om mig till killen jag är kär i. Därför hatar han mig. Vad ska jag göra? Först och främst, vad är det för bästis som går runt och snackar skit om dig? Så gör man inte, helt enkelt. Man är inte en bästis då. Och sen, bevisa för killen att det som hon nu har sagt inte stämmer. För att handlingar väger så mycket mer än ord. Så ta reda på vad hon har sagt om dig och bevisa motsatsen. Det finns en kille som jag gillar, men är osäker på om han gillar mig. Han har precis blivit ihop med en annan tjej, fast han ler alltid mot mig och ibland pratar han med mig. Hans flickvän hatar mig, men jag har inte gjort något mot henne. Vad ska jag göra? Det är inte så konstigt att hans flickvän inte tycker om dig, med tanke på att hon förmodligen ser dig som konkurrens. Ser dig som ett hot. Och det är naturligt att du då känner lite hat från henne. Med tanke på att han precis har blivit tillsammans med henne så känns det ju som att försöka bli tillsammans med honom är inte riktigt möjligt eftersom att han redan har en flickvän. Var kompis med honom. Och strunta i att flickvännen ger dig hatblickar. Men försök heller inte någonting med den här killen. För att det är bara att trassla till det. Och du vill inte vara den tjejen som fick honom att göra slut med sin flickvän. Utan du vill hellre vara den tjejen som han kom till när han hade gjort slut med sin flickvän. Vad heter du på Snapchat? Jag heter Ella Grundel, precis som jag heter överallt annars. Och jag kan inte säga att jag är fruktansvärt duktig på det där med stories. Men ibland lägger jag upp lite stories och då kanske det är kul att följa mig. Så Ella Grundel, hej! Jag har en tjej i min klass som får alla att gå mot den som hon inte gillar. Alla vill vara kompis med henne och hon vet var hon står. Hon får alla att lyssna på henne. Jag är med i hennes huvudgäng och hon kan vara riktigt snäll. Men mot mig är hon oftast elak och fryser liksom ut mig. Hjälp. Ja, hon lät ju inte så himla snäll tycker jag. Och det jag skulle göra... Och då är jag en sån typisk människa som kanske går mot strömmen i såna situationer när det kommer till grupptryck och sånt. Men jag skulle inte ge henne makten. För det är det som är grundproblemet. Att folk låter henne hålla på. Folk ger henne makten att såra andra. Om du då ser ut som att du inte bryr dig när hon gör någonting elakt, ja men då är det inte så kul att vara elak. Och det här är ju det som alla vuxna alltid har sagt i alla tider. Men tyvärr så är det sant. Om hon säger något taskigt och du bryter ihop och grinar, då får ju hon en kick av det, bara för att det var ju vad hon menade med det hon sa det. Om du istället rycker på axeln och säger, jaha, vad kul för dig. Eller, ja vad tråkigt att du tänker så, men jag tänker inte bry mig om det här. På ett lugnt och sansat sätt. Inte att du skriker tillbaks, för att då får hon ju också ut det. Då får hon ju liksom fire. Utan lugn och sansat säger, eller reagerar, som hon inte vill att du ska reagera. Jag är bi. Och det är 4 personer som vet det. Men nu litar jag inte på en av dem. Jag är rädd att hon säger det till några. Många av mina vänner säger att det är äckligt att gilla samma kön. Tänk om hon säger det till dem. Och då kommer de säkert inte gilla mig. Vad ska jag göra? Om de här personerna skulle ändra uppfattning om dig. Bara för att det plötsligt skulle komma fram att du gillar något annat kön. Som inte ens har att göra med vilka dina vänner är. Utan du har... och göra med vilka du blir kär i. Då är inte de riktiga vänner. För riktiga vänner ska inte bry sig om du gillar tjejer eller killar eller båda. Och jag förstår att det kan vara svårt att tänka den tanken att de här personerna inte längre skulle vara dina vänner. Men att ha folk runt omkring dig som du är orolig för att de skulle ändra uppfattning om dig om de fick reda på någonting som du själv faktiskt står för. Det är inte värt det. Jag har mycket hellre få vänner som verkligen står bakom mig i alla situationer än att ha 200 vänner som jag vet bara skulle gå därifrån. Och de här vännerna som du är rädd att de kommer ändra uppfattning om dig, förmodligen så kanske de blir lite förvånade först om de inte hade väntat sig det. Men om de verkligen är riktiga vänner så kommer det inte spela någon roll. Hej, jag är en kille på 16 år. Jag är jätteavundsjuk på mina kompisar som har flickvän. Men jag är alltid så dålig på sånt. Jag vet en tjej på min skola i samma klass som jag vill börja skriva med. Men jag vet inte vad jag ska skriva. Jag är jättedålig på att titta på saker och skriva om. Hjälp.
det kan alltid vara svårt att liksom starta kontakten. Och känslan av att misslyckas är som mest påtaglig då. För tänk om hon inte svarar. Ja, det är faktiskt det värsta som kan hända. Och det är inte hjärnkirurgi. Liksom att skriva med en tjej, även fast det förmodligen kan kännas så. Det kan nog kännas värre än brain surgery. Men börja med något enkelt. Börja med hur är läget? Vad ska du hitta på till helgen? Vad gjorde du förra helgen? Alla älskar att prata om sig själv. Så att ställa frågor om henne utan att verka creepy är alltid ett vinnande koncept. Och sen om hon inte frågar tillbaks, nej men ställ en ny fråga. Och ställ relevanta frågor, så som hur många syskon har du? Och vad brukar ni göra på semestern på sommaren? Vad heter dina föräldrar? Och ställ inte frågorna, hej, hur många syskon har du? Vad heter dina föräldrar? Utan känn efter. Du är förmodligen ingen korkad person, utan du vet själv i ett samtal hur skulle du vilja att någon pratade med dig. Och förhoppningsvis så flyter du på. Och gör inte det så har du lärt dig någonting av det. Det var allt för den här videon, jag hoppas att du tyckte om den. Och glöm inte att prenumerera på min kanal om det är så att du inte redan gör det. Glöm inte att gilla videon, kommentera, så ses vi snart igen!